Mitt i det vackra och vilda Provence, i en dalgång som tidigare var en vingård, ligger Golf Club Barbaro. En mästerskapsbana som ställer krav på både spel och ben. Den här banan är supervacker. Den är jättefin verkligen och är i otroligt bra kondition. Och du måste också ha bra kondition för att ta dig runt den här banan, för den är jobbig att gå, men den är så fin. Banan är ritad av amerikanen Peter Dye. Barbaro är den enda banan i Europa som han har designat. Och han har gjort det med glatt humör och verkligen utnyttjat landskapet. Första nio är väldigt kuperad och ganska smal. Sista nio är lite mer förlåtande, även om det är gott om hinder. Ibland känns banan mer amerikansk än fransk, eftersom det finns många konstgjorda kullar i olika storlekar. Och det gäller att hålla tungan rätt i mun om man ska slippa treputta. So this is where I come from, this is where it lands. When I added my bit, took a short trip to the neighbors. Om du hamnar i någon bunker så gäller det att du tänker till. Ja, här har vi ett litet problematiskt bunkerslag, men har du en 60 grader i bagen så blir det inga större problem. Allt du gör är att öppna upp bladet väldigt mycket. Och sen slår du bara. Där ja. Bra. När man är i Provenceområdet så måste man självklart besöka en vingård. Jag är nu i Domaine Rabiega och ska få lära mig hur man tillverkar vin. Här har vi druvstockarna. Och de vi går framför det här, de är 35 år gamla. Oj, producerar... äldre än mig. Ja, de producerar bättre och bättre druvor ju äldre den blir. Uh-huh. Och bättre och bättre kvalitet, men mindre och mindre kvantitet. Vinet på Domaine Rabiega odlas och förädlas sedan 1986 av vinmakaren och svensken Lars Torstensson. Man framställer mest rödvin och allt görs ekologiskt. Så här börjar då själva vinprocessen. Här är hjärtat där vinet blir till. Mm. Och här börjar jäsningsprocessen. Och då är det allt socker i druvorna som ska omvandlas till alkohol. Och det tar cirka 3 veckor. Och det som kommer ut först då, det självutrunna vinet, det är den högsta kvaliteten. Det går direkt till våra prestigeviner. Så det dyraste ligger längst ner och det billigaste? Ja, det som inte är pressat, det blir det dyraste. Ah, okay. Ah. I de här eken så finns det väldigt mycket aromer. Och det är det du känner i vinet. Om ett vin doftar lite så här tobak eller nötter och sånt där. Mm. Det kommer från att man har rostat faten. Ja, ah, vad säger du? Är du lite sugen på att prova lite vin? Jajamensan. Då går vi upp. Finns bara det bästa till sist. Vänta nu, så här. Jag har ju lärt mig det här också, så man kan kunna hålla så här. Så okay. Vi snurrar lite så att det får in luft och sen ska man dofta på vinet. Oj, oj. Jag tror jag håller här nere. Ja. Mm. Och så kan du även prova att dra in lite luft i munnen samtidigt som du har vinet inne. Mm. Ja, bra! Vad ser jag på dig då? Nu ser du på det här. Niklas kan berätta i timmar om lagring, temperaturer och färger. Jag kommer till följande insikt. Vin, ja, det verkar vara en minst lika stor vetenskap som golf. Vill man shoppa kan man till exempel dra till Nice. Här kan man verkligen frossa i butiker. Ja, jag dör om inte jag får shoppa snart. Nu dör jag. Jag vet inte vart jag ska börja. Jag tror jag går hitåt. Det gäller att ladda kontokortet ordentligt. Ibland undrar man om det inte är en nolla för mycket på prislappen. Oj, oj, oj. Det var väl lite roligt. Lite golfigt. Den här kostar bara 990 euro, så att... Varför inte? Det var otroligt fint. Hur
slag. Min slutsats blir att Barbaro ligger skönt avkopplande på landsbygden, men ändå nära till allt. Efter en lyckad runda är det bara 100 meter till hotellet, vilket kan ta en stund ändå, för i klubbhuset finns baren. Skål! Skål! Botten upp, va? Vem var det som vann då? Då tar vi nästa program. Hej!